Åh nej. Jättestelt. Ska jag sätta mig så här eller? Och bara. Tjena. Välkommen. Det är Jibril som spelar Malik i Jobbigt. Nu ska vi reagera på några av mina avsnitt. Let's go. Gud vad läskigt alltså. Jag vet inte vad som dyker upp här. Nej, du måste plugga. Ja men gud, alltså jag kommer ihåg det här så mycket. Måste plugga var verkligen ett avsnitt som alltså som jag verkligen så alltså jag var så peppad så där. För det var mitt absolut första avsnitt alltså som alltså skulle döpas till Malik måste plugga. Ja. Vidare. I Arktis smälter stora glaciärer på grund av den globala uppvärmningen. Alltså under hela den här måste plugga och redovisningen och allt det där. Alltså det har ju varit jättejobbigt för jag har ju dyslexi. Alltså för att komma ihåg kan jag göra, komma ihåg manuset. Men att så här, läsa vart så, alltså det har varit så jobbigt. För jag försökte bara skynda på det så snabbt som möjligt. Som liksom, för att det ska, ja det var ganska jobbigt alltså. Glaciärerna kommer att översvämma, städerna kommer översvämmas. Och grejen var jag skulle liksom, alltså de ville att jag skulle typ så här typ stamma med ord, vissa ord för att jag skulle låta nervös. Men grejen var att jag sa inte det till någon men jag läste helt normalt och de bara åh det, alltså, det är så naturligt. Ska jag köra igång? Okej då. Nej men gud vad pinsamt. Ja, hej. Jag kommer ihåg den här inspelningen. Alltså det var ruggigt kallt alltså. Ja, det var så kallt och det skulle se ut som att det var typ sommar för det skulle släppas under sommaren. Men det var roligt faktiskt. Är du seriös? Ja, men det är klart jag vill. Och då pratar vi mer hemma. Gud, alltså jag var så nervös här. Alltså jag var ju hyfsat ny liksom. Och hade ingen aning som jag spelade in med två stycken som hade varit med mycket längre än vad jag hade. Ja, här ska vi liksom leka lite besvikna liksom. Jag visste inte vad man gjorde för mig när man var liksom där besviken. Så jag bara liksom ser ut så här, liksom kollar lite neråt. Aha. Om jag är glad eller sur eller ledsen, då gör jag alltid så här. Och där mina smilgropar syns, så när jag typ så här, ska försöka vara ledsen utan att jag tänker på det. Sen när jag ser, då ser det ut som att jag ler när jag egentligen ska försöka vara ledsen. Och det här är någonting som folk har kommenterat så här, bara. Har du märkt det? Jag måste sluta med det, det ser jättekonstigt ut. Så här. Så ja, det var allt för mig. Tack så jättemycket. Kommentera vem ni vill ska reagera på deras gamla avsnitt nästa gång. Hej då!